God morgon och välkommen till ett nytt avsnitt av Let's Fish Movies. Idag ska vi fiska höstgädda igen. Hoppas vi kan få en riktigt stor fisk. I den här sjön vet vi att det går riktiga klossar och att dagens utmaning är ju egentligen att försöka få ett nytt PB till Fredrik. Jag har ju längtat efter det hela året. Och dagens avsnitt är ett samarbete med Söder Sportfiske eller Sportfiskeprylar. Och vi har fått äran att testa deras nya beten lite. Dels har vi den här Scout Swim. Massa olika härliga färger. Vi har Scout Lippen. Också en massa härliga färger. Och Scout Shad XL i 27 cm. Så det är de tre betena vi ska hårdtesta idag. Så sjukt roligt och jag är i alla fall sjukt taggad. Så jag tycker att vi kör igång kalaset och drar en stor. Let's fish. Stenhårt hugg också. Idag kommer vi börja med två olika beten som vanligt. Jag kommer köra en Scout Swim som är ett swimbait. Så det här kan du egentligen veva hem bara monotont så kommer det röra sig jättefint i vattnet. Du kan vevjörka det och du kan även jobba med spöt så får du en riktigt fin gång på det här betet. Ja, vi har inte vädret med oss just nu, kära tittare. Solen skiner, det är inte ett moln på himlen. Vinden, ja. Det är inte mycket i luften. Vi ska vara glada om det hugger i här snart. Men det här är väldigt skönt för själen. Men för fiskets skull så är det inte det bästa. Jag hade önskat lite mer moln och lite mer vind faktiskt. Jag tror fisk... Vad händer Fredrik? Sitter första gäddan. Oj, han har svålt. Nej, det hade han inte alls. Nej, han har svålt hela. Han sitter precis. Men kul, första fisket. Jätteviktigt för idag. Black Pearl med en liten spinnarsked bak. Den gjorde susen. En liten rackare. Riktigt kul, första fisken upp i båten. Det här är viktigt för vi vet att det går inte lika mycket fisk i den här sjön. Eller vi har inte haft samma mängd fiske som vi har kanske tidigare klipp. Han ska få simma hem. Bye bye. Kör vi vidare. Black Pearl. Med spinnarsked bak och ner till en liten annan vassvik. Se om fisken är på hugg här istället. Det var lite dött på de ställena där vi hittade betesfisk och har lagt ganska mycket tid. Vi testar ett annat ställe helt enkelt i sjön och hoppas att fisken är lite mer på hugget här. Det har kommit in lite gråare moln. Solen försvann, gick ner bakom trätopparna igen, vill jag på säga. Den försvann bakom molnen. Och lite vind har kommit in. Så att min önskan gick i uppfyllelse. Det är bara fisken kvar. Det klev på ordentligt också. Den här var det lite tyngd, kan jag säga. Oh, stenhårt hugg också. Oh, han håller sig djup. Oh, akta min dina, akta min dina. Jajamän, jajamän. Den här är skaplig. Så då, tredje fisken är uppe i båten. Riktigt kul på Sportfiskeprylas beten. Nu ska vi simma hem igen. Tack för fighten. Bye bye. Så ja. Kör vi vidare. Yes, gummibetet vi kör med idag. Det heter ju Scout Shad XL. Det är 27 cm långt. Väger ungefär 130 gram. Det är ganska tungt
gummibete. Man behöver lite kralligare spö och rulle som klarar av att slunga iväg de här. Men de har riktigt härlig gång i vattnet. De är ju ursnygga i utförandet. Jag gillar verkligen de här. De är långa och fina. Och de kommer ju leverera fisk, garanterat. Vi riggar dem ju med vanlig stingers. Kärlovsskruv upp till. Stingersen på magen. Går klockrent i vattnet. Och så drog jag ett kast till in mot vassen. Satt den. Oj, han gick emot någonting där. Oj, vad den stonkar. Den är samma storlek som den innan. Lite längre. Den här är större. 86 cm på en scoutlip. Riktigt rolig fight. Han inte tar många vevtag alls innan den klippte. Frankos spinnarsked gör jobbet. Det här var faktiskt varit väldigt din dag. Alla fisk vi har fått har haft spinnarsked på sig någonstans. På något sätt, så att säga. Nu klippte min första för idag. Han har sitt som ett bönspel, som ni ser. Det var tydligt. Scoutsim, Black Perch, men spinnarsked i skärten. Fredriks lilla special idag. Gav ju faktiskt resultat med mig också till slut. Tog lång tid, men en 65-70 kanske. Ska få simma hem. Ska ge lite kärlek först. Ha det så bra. Bra jobbat. Äntligen. Nu ska jag ta en till. När Linkan får en, då får han fler. Jag dubbelhugg. Vi kastar ut åt varsitt håll. Kastet efter Linus fisk. Det här är min lilla. Parvel. Dubbeltrubbel. Dubbelhugg. Ja, så skönt. Ja, riktigt roligt. Kastet efter din gädda. Kastet åt varsitt håll. Ja. Jag krokar den. Fredrik säger, jag tror det här är fisk. Sen bara, jag har fisk. Ja, jag satte mig lite gräs. Så, det var så varsin väldigt liten. Nu tar vi fler. Kul. Nu tar vi en till. Första på jig idag. Jag fick ett dubbelhugg där, så jag tänkte jag slänger på en jig. Se om man kan leverera, och det gjorde han. Smack sa det, kastet efter. Ja, sjukt roligt. Jag vill ha stora beten idag också. Scoutshed XL 27 cm Arkansas Shiner. Med rasselkamera såklart. Sådär, en liten parvel till. Sjukt kul. Ska jag få simma hem. Tre kast, tre fisk. Linkan får en, han får fler, som jag sa. Ta mig en till. Långsam fisken. Vevar sakta. Det är 2,5 meter djupt här, men vi kör utan vikter så att det går att köra lite vevstopp. Vevar den sakta. Och där klev det i. Jajamän. Där klev han på. Där klev han på. Oh, den här. Ah, säger de varenda gädda jag får nu. Den här. Jag ska inte säga för mycket, men det där var kul. Oh. Nej. Det är en 80 fisk till kanske. Ja, det är det. Alla dagar i veckan. Se om han är färdig. Han var inte färdig.
släpper vi tillbaka den här lite snabbt. En pigg och alert. Tack för fighten. Bye bye. Scoutfilm och hur vi fiskar dem och hur man kan fiska dem. Antingen kan du köra en sån där som ett swimbait, sida sida gång, sjukt effektivt bete, kasta långt, ett bra sökarbete. Så du kan köra den på det här sättet. Just den här har en gädda precis blivit av tailen på, men en swim framför och ett tail bakom. Just nu är en big tail, funkar också sjukt bra. Gången blir inte sida gångligt, utan det går lite mer vaggande, men ändå tailen som gör ju mycket jobb har funkat sjukt effektivt. Någonting som är helt, ja det här är ju allt i allt. En spinnarsked framför, en instant spinnerbait framför, swimbaitet och en big tail. När den har den här instant spinnerbaiten framme, då tycker jag att den får en mer lite mer sida gång. Som att den roterar lite mer här än när man bara kör tailen. Så det här funkar också sjukt bra. Det som har funkat bäst för oss idag är ju med en spinnarsked bak i stjärten. Eller Fredrik har kört den även i mitten. Har funkat också jävligt bra. Så det är lite olika sätt som vi har riggat scout-trimmen. Så testa. Och jag rekommenderar varmt spinnarskeden. Det var det bäst idag. Nu ska vi ta en gris. Den här jävlar är bra. Så jag stängde av ljudet. Ja. Det är en bra fisk. Det är en bra fisk. Han är inte så lång. Nej, men kolla, den. Kolla betet. Ja, den här. Nej men. Han har ätit upp hela betet. Jajamän. Då kliver du på en 92. Riktigt roligt. Stenhårdhuggan hade käkat upp hela jiggen. Han ville ha den där. Ja. Riktigt rolig. Ja, den är tung alltså. Men den ska få gå hem igen. Så är jag. Nej, men. Jag satt där, 92an. Riktigt roligt. Regnet hindrar inte oss från att sluta fiska. Och de här betorna, de går ruskigt hett. Ja, det var roligt. Nu kör vi ett tag till. Då är det slut. Bra jobbat, Franco. Bra jobbat. Sjukt rolig dag. Och stort tack till Söder Sportfiske och Sportfiskeprylar. Länk till deras hemsida hittar ni i beskrivningen. Och ja, vi var ute efter en jättestor fisk. Men vi fick den till tvåa. Det är ingen dålig fisk, vi är sjukt nöjda med idag faktiskt. Och en del 80-fiskar också. Ja. Och alla beten har ju levererat. Jig, Scout Swim och Scout Clip. Då har ni gillat det ni har fått titta på idag. Tumma upp klippet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, för det uppskattar vi att se. Ses vi nästa gång. Skitfiske på er. Let's fish.